Hej! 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 Jocke, Björn här. Ja. Microsoft Ignite, vansinnigt stort, vi har nämnt det massor av gånger. Det släpptes, vad sa vi, 2 miljoner nyheter ungefär. Ja, vi avrundade. Avrundade lite neråt. Nej, men det var sjukt mycket nyheter. Så mycket faktiskt att ingen kan ha översikt över det här. Eller kan man det? Jag tror inte att en person har kontroll på alltihopa eller fullständig insikt i allihopa. Men det finns hjälpmedel till det här. Okej. För ett år sedan ungefär så släppte man publikt för första gången någonting man kallar för Book of News. Nyhetsboken. Nyhetsboken, precis. Och den har man tidigare skapat under många år fast till alla journalister. Och som har gett journalisterna sagt att här är allting nytt som vi kommer släppa den här veckan. Just det. Och det är bara nyheter som släpps under Ignite? Ja, nästan. Vissa saker har faktiskt redan släppts, men det är sådana saker som de vill verkligen trycka på som är viktigt. Tyvärr, inte riktigt allting är med i den här, men väldigt mycket är med i den. Den är typ 80 sidor någonting? Ja, 86 sidor lång sist jag tittade. Varav de första 8 sidorna är bara innehållsförteckning. Och det är korta stycken om varje grej? Med länkar? Ja, men säg att det är, ja precis, det är precis så här mycket, det beror på hur mycket man zoomar på skärmen. Men alltså, på ett A4 så ryms det liksom då 8 nyheter kanske. Ja. Så rubriken, vad handlar det om? Vad är viktigt i den här nyheten? Och sen lägger de på taggar på det här. Så att de kan söka vidare. Ja, inte bara det, utan du kan också försöka förstå. Så läs rubriken. Är du osäker på om det här är intressant eller inte? Så, om du inte bryr dig om den nyheten, då hoppar man över nyheten helt och går till nästa. Men om du är osäker på om det är intressant eller inte, då läser man taggarna. För taggarna, det är 5-6 ord och så verkar det intressant, då läser man hela stycket. Och sen så finns det länkar för att få mer information om man vill ha det. Jag brukar titta i innehållsförteckningen, de områden jag är intressant. Så ofta är den uppstyckad liksom på Azure och infrastruktur och Microsoft 365 och saker. Då kan man gå in på det området direkt och kolla så här, okej, här är Teams. Ja. Och då hoppar man direkt ner till de nyheterna så pum, kommer de där. Ja, och det är precis som man kan göra. Så att rekommendationen är faktiskt att ta den här pdf-en. Den tar en stund att läsa hela. Och det är 86 sidor text liksom. Exakt. Så det är några timmar. Men har du läst igenom den så har du sen efteråt en jättebra insikt i vad som faktiskt släpptes och vad som kommer att släppas. För det är både sånt som är släppt och sånt som kommer ligga i private preview och i public preview. Och normalt sett släpper den normalt, de har gjort det ett par gånger nu, men de släpper dem första dagen va? Ja, den släpps samma ögonblick som keynoten är slut. Så är det, då släpper man den. Bra, den länkar vi givetvis till. Ja, den är helt publik. Ja. Book of News. Bra grej. Bra grej. Hej! Hej då!